Ola Conny till sjukhus. Nu måste Ullared-profilen skydda sig. Den här sommaren förväntas bli ren katastrofal, åtminstone när det kommer till de hungriga myggen. Nu berättar Ola Conny för Hänt hur han ska hantera detta bakslag. Blir jag för mycket stucken av myggor så blir jag riktigt sjuk, säger han till Hänt. Det har pratats mycket om mygginvasionen som Sverige förutspås behöva kämpa med under sommaren 2024. Redan nu är situationen betydligt mer påtaglig än det historiskt brukar vara vid den här tiden på året. Och experternas larm kommer som på löpande band. En person som verkligen ser allvaret i detta är Ullared-profilen Ola Conny Wallgren, 60. Ja, jag anade att det skulle bli mygginvasion, säger han till Hänt och fortsätter. Det finns de människor som inte blir myggbitna alls, men mig älskar de i alla fall. Det har väl med blodgruppen att göra då. Men det gör inget. Jag ska skydda mig så gott det går att ta på mig kläder och svettas. Ola Conny akut till sjukhus, efter myggbettet. Att skydda sig mot myggen är A och O, och detta har Ola Conny tyvärr behövt lära sig den hårda vägen. Jag kan säga så här, jag är i Tornedalen varje sommar och här snackar vi mygg. Om man är där uppe då är det på ett annat sätt och jag är känslig när jag blir myggbiten alltså, säger Ola Conny till Hänt och berättar. Jag fick så mycket myggbett en gång att jag blev sjuk och fick frossa och feber. Så jag fick åka till sjukhus och allt. Blir jag för mycket stucken av myggor så blir jag riktigt sjuk. Trots detta så är Ola Conny ändå ute i skogen en hel del. Det kan han vara tack vare att han är väldigt noga med att skydda sig. Men jag är så mycket ute i skogen ändå. Jag skyddar mig med en snusnäsduk och har på mig långärmat och skinnbyxor, vildmarksbyxor. Jag läste även att citron är bra så jag har alltid något citrusspray och så köpte jag något myggmedel som samerna har. Ola Conny, så här skyddar du dig mot myggen 2024. Med tanke på Ola Connys historia när det gäller myggbett så har han minst sagt lärt sig ett och annat om hur man skyddar sig bäst. Nu delar han med sig av sina tips. Just det där med parfymer om man druckit alkohol kan bli problem. Man ska inte heller ha för tygskitta kläder, utan kläder som är lite ljusare och inte för mörka. För då kan myggen gömma sig där och när det fladdrar kan de inte sätta sig på samma sätt, säger han och fortsätter. Ska man sitta ute på kvällen och grilla behöver man inte spela tuff och visa solbrännan, då är det bättre att ta på sig något långärmat. Men blir man myggbiten ska man ta på kylspray eller någonting som lindrar och inte riva på blåsorna. Men det kliar ju något kolossalt, jag vet. Ola Conny berättar även vad den här invasionen beror på. Men det är ju det här, det har ju regnat och värme och fukt, då kläcks äggen ännu mer. Det är väldigt gynnsamt för dem. Det låter inte roligt, herregud, säger Ola Conny och konstaterar. Men skydda sig är det absolut viktigaste.